Isak, vilken match? Ni vänder 0-4 till 6-4 mot HV71. Vad är det som gör att ni vänder? Ja, men bra fråga. Vi har ett bra grundspel från början. Och vi kände efter första att de hade haft lite flyt med utdelningen. Så att vi kände ändå att fortsätter vi spela som vi kan göra, så kände vi att vi hade en chans. Och, ja. Det var en tuff start, 0-4 efter en period. Vad hände i den första? Vad gör ni inte bra? Då får vi komma till lite väl mycket lägen kanske. Med andra sidan så de har väl typ 4 chanser och är mål på alla 4. Så att det är så här. Det kan hända i hockey. Men som sagt, vi sa inför andra där att vi kan gå ut och vända på det här. Så att det gjorde vi. Du gör ett viktigt 4-4 mål. Första i Frölunda, första SHL-målet. Du såg väldigt glad ut. Hur glad blev du? Ja, jag fick intervjun av Radiosporten här. De frågade mig om jag visste att jag hoppade enfota. Det kommer jag inte ihåg. Så att jag var jäkligt glad. Ja, det var sjukt häftigt. Berätta om målet. Nej, jag får en otroligt fin macka av Erik Borg för det första. Sen försökte jag sikta i bortre och den satt. Så, vad ska jag säga? Jäkligt skönt. Ni är fortsatt obesegrade på hemmaplan. Varför tror du att det är så? Ja, det är nog publiken som ska ha mycket cred för det. Alltså. Det är så jäkla häftigt när man har dem i ryggen. Och vi kände det när vi efter andra perioden där. Vi verkligen hade dem i ryggen och de skriker och hejar på. Så att jag tror publiken har en stor del faktor faktiskt. Tack så mycket.